10 ska det vara. En funktion beskrivs av formel y är lika med x minus 2. Gör en värdetabell där du väljer fyra värden på x. Och det. Och sen vi skulle rita graf till funktionen. Jag väljer att, oftast väljer jag de enklaste. 0. 1. Och sen 2. Ibland det kommer inte funka. Men de flesta tillfälle funkar det att 0, 1, 2. Ibland det är negativ också. Men i den här gången så valde jag 0, 1 och 2. Det får ni välja själva. Och sen vi skulle räkna. En sak till. Det räcker med 2 egentligen för att få en linjär funktion för en så här. Om det ser ut så här. Alltså x är exponenten är 1. Så det räcker att det ska vara 2 punkter. Men jag gör 3 för säkerhets skull. Okej, om vi tittar på den här nu då. Om ni tittar på vad det ska vara. Y är lika med x minus 2. När x är 0, där är 0. Så den här blir 0 minus 2. Så 0 minus 2, det är negativ 2. Där är vi klart med den. Och sen, om jag kanske skriver här. Man gör så här. 0 minus 2 är lika med minus 2. Om ni vill att jag ska skriva så. Och sen ettan då. 1 minus 2 är lika med negativ 1. Och sen när x är 2 så har vi 2 minus 2 är lika med 0. Så när ni är klara med koordinaterna, alltså du har 0 och negativ 2. X är 1 och negativ 1. 2. X och y är lika med 0. Då är ni redo att rita en graf. Så när är x är 0 och y är lika med negativ 2. Vår punkt är. Får se om jag kan hitta en punkt där. Okay. Där x är 0. Så negativ 2 i y-axeln bara som vi har pratat innan. Sen vi har positiv 1 och negativ 1. Där är det. Sen vi har positiv 2 och 0. Där i y-axeln. Positiv är det. När ni är klara med den. Så ni kan rita. Jag kan rita med det här. Rita med linje. Så. Där är en linje. Det ser ut sådär. Den är klart.